inte igång, får ingen fart. Kommer inte över branten, vars vägar flyger smart. Kan du sakna mål, kan du sakna start. Har varit anfall för länge, för att hitta substitut för hoppet av. Det är många hets men inte bara faces. Det är koffein i någon i mat och reklam i min flata tv-apparat. Två kablar får lampan att lysa, två människor för att sluta frysa. Mm-hmm.